Vem är du? Jag heter Lars Leijonborg. Jag är här i Visby den här veckan. Hur ser en vanlig vardag ut för dig? Det finns inte så många vanliga vardagar för mig. Jag har ju varit politiker tidigare, men nu har jag slutat och håller på att starta ett nytt liv. Så jag har lite styrelseuppdrag och jobbar lite som konsult och sånt där. Så ibland har jag sovmorgon och ibland flyger jag iväg och håller föredrag och sånt där. Så det är väldigt olika. Finns det något du skulle känna att det här skulle kunna gå förbättra i min vardag? Från kommuner och sånt? Ja, just jag är väl inte så beroende av så att säga, offentlig service. Så det som jag ska förbättra i min vardag, det ligger nog mer på det personliga planet. Vilken slags kultur skulle du säga att du konsumerar mest? Ja, en hel del faktiskt. Ja, mest är det jag läser, när jag läser böcker. Ja, tack så mycket. Ja, jättekul att träffas. Ja, ha det så trevligt. Och Guldfånga sjunger en sång för dig.